Nu har äntligen våren kommit till Sverige och det är dags att börja cykla. Därför ska vi plocka fram cyklarna och vänja våra kroppar vid att sitta på cykeln och trampa så att vi fixar Vätternrundan galant. Ett nyckelpass som är bra som du ska fokusera på att köra är så kallad tröskelintervall. Det är då att man kör ganska hårt under en relativt lång tid, mellan 5 och upp mot 30 minuter. Precis på gränsen till att kroppen börjar dra på sig mycket mjölksyra. Då får ni mycket betalt för nedlagd tid i träningen och ni får många effekter på kroppen. Dels på det aeroba systemet, uthålligheten, fettförbränningen och också på syreupptagningsförmågan. När du kör tröskelintervall så ska du ligga på ungefär 85-90% av maximal puls eller så hårt som du kan köra om du skulle vara tvungen att stå på i en timme i sträck. När du ska köra ett tröskelpass så ska du tänka på att dela in det i olika intervaller. Du kan köra i en timme i sträck om du vill, men det är väldigt fysiskt och psykiskt ansträngande. Kör i början när du är ovan, 5 minuter ungefär, vila 1 minut, upprepa 5 gånger. När du blir mer van så cyklar du kanske uppåt 15-20 minuter i sträck och tar en vila på ungefär 5 minuter mellan varje intervall. Se till att få ungefär 40 minuter intervalltid när du är van, men i början kanske bara 20 minuter. Nästa nyckelpass som du ska tänka på att köra är det så kallade distansträningen. Den är grymt viktig för att lära in att trampa energisnålt, att lära kroppen att sitta länge på cykeln. För att köra en Vättern, det är 30 mil, det krävs en uthållighet både muskulärt och mentalt för att klara av det. Distansträning är egentligen att du kör länge med en jämn intensitet. Och hur länge du ska köra och hur hög intensitet det ska vara på distanspasset, det beror på hur vältränad du är och när du kör ditt distanspass. Ju närmare du kommer Vätternrundan, ju längre ska distanspassen vara och ju snabbare ska de gå. Ett tredje nyckelpass som är superbra att köra inför Vättern, det är egentligen det som är allra roligast och det är att köra ifrån dina kompisar när du tränar. Det kan vi kalla fartträning och det är egentligen en mer traditionell tävlingsträning inom cykelsport. Det kan blandas med lagtempo när man turas om att dra, ligga först. Man kan köra spurter, man kan köra förföljelse, man skickar iväg en person och sen får de andra jaga ikapp. Köra först över backrun. Egentligen var ute och köra en väldigt blandad typ av träning där man gång på gång på gång drar på sig jättemycket mjölksyra så benen blir helt stumma. På det sättet så kommer du då att öka din snabbhet och tåla de jobbiga partierna bättre på Vättern.